Hallå där, välkomna till fotbollskanalen Headlines. Denna torsdag vi närmar oss ju EM-kval runt om i Europa, bland annat ikväll. Och med oss har vi förstås Fredrik Pavlidis från frukostbordet med sportsidorna framslagna redan. God morgon Fredrik, vi ger oss direkt i kast med det som kanske är det hetaste mötet vid sidan av plan i kvalet. Ja, det har ju redan varit jättemycket om Albanien-Serbien, för det är ju förstås den matchen, minst var ju den som bröts när Serbien tog emot Albanien, för det var en sån här drönare som kom in under matchen och det blev fullständigt kaos. Men det bottnar ju den här konflikten om Kosovo förstås, det är ju en jättekänslig politisk fråga. Och redan inför den här matchen så har det hänt en del grejer som inte har fått så stor uppmärksamhet här nu, men igår kväll till exempel när så ska den här serbiska spelarbussen ha attackerades med stenar av albanska huliganer, sägs det. Och det finns bilder från det här som har lagts ut en serbisk blick bland annat. Förlåt? Ja, precis. Vi såg lite grann av bilderna där. Ja. Finns ju på YouTube. Den här drönarmannen, han som skickade ut den här under matchen med den här... Han var ju en alban där som hade en stor flagga med ett stort Kosovo som nu då hade med albansk syn på det hela att göra. Han greps igår för vapeninnehav. Och säkerheten är ju enorm inför den här matchen. Den spelas ju på en arena som bara tar 15 000. Men 1800 poliser skriver, så Daily Telegraph skriver om idag. Plus 500 ur Special Forces som de skriver kommer att bevaka den då. Men det har hänt även ytterligare grejer idag. Och det är att som sagt, det är en politisk, väldigt stor politisk grej det här också. Serbiens premiärminister Vucic har meddelat att han inte kommer till matchen nu så som var planerat. Och det är efter samtal med Albaniens premiärminister Edi Rama som han avstår det helt enkelt. Så det är liksom verkligen oerhört infekterat. Det här är liksom ett sånt där klassiskt tillfälle där det blir stor politik av en idrottshändelse. Ja, verkligen. Och jag menar, det piskas ju upp också de här nationalistiska stämningarna. Vi säger Blicks första sida idag. Där står det då serber med ett ord som albaner kallar dem för. Blod kommer att flyta. Det är liksom ett hot som de skriver från albanska huliganer då. Som de gärna presenterar. De agerar i megafon här åt huliganerna. Ja, jag menar, det är ju hela den här frågan, det vet ju alla hur känsligt det är med ex-Jugoslavien och länderna på Balkan. Och de här, det finns alltid de som givetvis har tillfället i akt och piska upp det hela helt enkelt inför en sån här match. Så det finns ju stor rädsla, det räcker med några till exempel albaner som gör någonting i samband med den här matchen. Och de har ju varnat, jag såg Serbiens förbundsordförande, för att händer någonting liknande som det igår med stenarna mot bussen så kanske det inte blir någon match helt enkelt. Och albanerna är ju livrädda för man har mycket att spela för och det har gått bra rent sportsligt för dem. Väl värt att hålla koll på under dagen alltså. Det är inte bara matchen där som är det viktiga. Vi rör oss bort från EM-kvalet och landslagsfotbollen och tittar till den här följetongen som ju strax ska få ett slut. Kanske till och med idag då, om man ska tro många tidningar, nämligen Klopp till Liverpool. Ja, det ska visst bli klart idag. Det kanske till och med är klart när folk tittar på det här framåt. Vid lunchtid och sånt där i alla fall. För det sägs att han kommer att skriva under idag någon gång vid lunchtid. Det är både engelska och tyska uppgifter. Och troligtvis presenteras officiellt som Liverpool-tränare imorgon. Det är ganska kul för Liverpool Echo, då, den lokala tidningen. De kör det här live nu idag. Man väntar på att han ska landa och allting, liksom nyheterna. Så att det är liksom verkligen stora grejen. Liksom ni Liverpool-supportrar. Det finns ju gott om Liverpool-anhängare i Sverige. Och då när det väl blir klart så är tydligen ett av hans viktigaste uppdrag att hålla hårt i Coutinho.
Just det, det finns ju de uppgifterna i alla fall att Coutinho då, spanska tidningar eller rätt sagt sport egentligen är det som har kört hårt på det i Spanien de senaste dagarna är att Barcelona är ute efter Coutinho medan däremot... är det Klopp som ringer nu eller? Ja, måste vara det. Eller han som är lik mig, Jogi Löv kanske. Coutinho har också uppges ju då idag att Manchester City är intresserade av honom. Så vi får väl se det där om nu allting blir klart med Klopp. Bild skriver förresten idag med just angående Klopp att förutom då att han får ett kontrakt värt 10 miljoner euro per år så har han fortfarande en liten grej måste komma överens om och det är att Liverpool vill att McAllister och O'Driscoll som jobbade under Brendan Rodgers att de ska vara kvar. Okej. Vi kan inte liksom släppa fotbollskanalen Headlines utan att ta upp rugby. Nej, det är klart att vi kan göra det. Men den här gången finns det verkligen fog att göra det. Pågår ju rugby-VM så det är väldigt mycket skrivit om det runt om i Europa. Och där har vår egen Zlatan blivit ett slagträ i ett bråk mellan Irland och Frankrike. Berätta. Det är så roligt. Han smyger sig in lite här och var. Han har blivit ett begrepp. Och det är ju inte alltid det han är ett begrepp för sina talangers skull heller. Alltså de talangerna på fotbollsplanen. Utan i det här fallet så har det mer att göra med den han är och hans stil och att han karaktäriseras som en diva lite. Och det börjar med att en fransk tidningen Midi Olympique skrev sa att en av spelarna i irländska stjärnan Johnny Sextons före detta klubb i Frankrike hade sagt att han var som en Zlatan. Den före tränaren också i Frankrike har sagt att han Sexton har lite problem med sitt uppträdande och sina uttalanden. Så att detta har då lyfts upp som att han har ett Zlatan-problem helt enkelt. Vilket då irländska tidningar skriver då att han är minsann ingen Zlatan. Och då är Zlatan här är alltså någon som uttrycker sig illa och nedlåtande och sånt. Det var ju det som Zlatan fick väldigt mycket uppmärksamhet för sina uttalanden om Frankrike. Så att det är liksom hela uppbyggnaden till den här stormatchen som är i helgen mellan Frankrike och Irland. Handlar om Johnny Sexton, den stora irländska stjärnan, om han är en Zlatan eller inte. Ordet diva där är ju lite pikant. Man undrar om Fredrik Ljungberg sitter och läser det här och gnuggar händerna. Med tanke på hur han omnämns i biografin så är ju det ett ord som vi vet om att Zlatan kanske inte sätter så högt värde till. Spännande. Jag tror att han ens liksom märker av detta. Knappast va? Lite annat. On his plate. Ja, men då så, då tar vi och tackar för idag. Ni håller er uppdaterade på allting kring EM-kvalet och allt annat förstås på fotbollskanal.se. Som sagt upprepar huvudstoryn Albanien-Serbien. En match som kanske i värsta fall inte ens blir av och som är väldigt infekterad värd att hålla koll på. Tack Fredrik! Vi hörs igen framöver. Ha det bra!